valet. Jag fortsätter att överraskas av AIK. Det är otroligt starkt att fortsätta ligga. Och nu är det ingen snack om har de chanser som guld. Nu är de här upp och det är exakt 10 omgångar kvar. Så ja. Att de är med. Det är en otroligt tät och slutstrid utav allsvenskan där ovanligt många lag är med hela vägen. Mm. Varför är just AIK med då? Nej, de lyckades från början att hitta ett system. Fick spelarna, Rickard Norling har fått spelarna att fatta hur han vill att de ska spela. De har fått bra resultat, självförtroende ökar och ökar och ökar. Och vi vet att lag som har bra självförtroende, de tänker inte, de bara kör. Ja, de gör det och de gör det bra. Bra stöd hemma också. Ja. Det är svårt att komma dit och spela. Mycket folk, 20 000 igår när de tog över serieledningen tack vare segern hemma mot Öster. Nya anfallsparet Miran Burgic och Wilton Figueredo ser redan ut som ett guldvapen för AIK. I sin första match från start behövde slovenske Burgic bara 16 minuter för att göra två mål. Österkeepern Robin Malmqvist svag i båda situationerna. Och Figueredo lyckades också dubbel. 3-0 och 4-1 kom från hans fötter. 5-1 till AIK blev det. Enda trösten för Öster var matchens snyggaste mål. Pavel Savadil fick fin träff. AIK i topp alltså, guldstriden med 10 omgångar kvar är tät.